Konsten finns ju inte i sig. Den har ingen egen identitet. Det är först när något förändras i det som är vardag och verklighet som konstens frö börjar gro. Det är då vi börjar uppleva den. Kanae Ogi är en sån trollkonstnär. Hon är en sorts konstens trädgårdsmästare som skapar upplevelser, inte minst för barn, genom att sätta konstfrön både här och där. Konsten kan upplevas både anspråksfull och krävande, men många gånger bara varmt välkomnande. Det är Kanae Ogis konstvärld. Den är naivt avväpnande i sitt formspråk, lekfull och bubblande av pastellig livsbejakelse. Hennes verk här i Örebro ler, bokstavligt, hela tiden mot oss som besöker Open Art i år. En smiley-figur som inte bara är en platt, välbekant, bli-glad-knapp utan har utsträckt kropp. Ett sagoväsen i skulptural form som har en spännande krypintunnel för ung som gammal för ett möte med konsten.